Så här fungerar Försäkringskassans e-tjänst Visa förmånsintyg. Surfa in på Försäkringskassans webbplats, försäkringskassan.se. Klicka sedan på Logga in i övre högra hörnet. I det här fallet väljer vi att logga in med Mobilt BankID. Fyll i personnummer och klicka sedan på Logga in. Du identifierar dig och signerar i din BankID-app. Du loggar då in på Mina sidor. Scrolla ner till alla e-tjänster och klicka på den blå länken. Där finns alla våra e-tjänster sorterade på ett antal rubriker. Klicka på övrigt som finns längst ner i listan. Klicka på rubriken Visa förmånsintyg. Då ser du ditt förmånsintyg på skärmen och kan visa upp det för den som behöver se det. Lycka till!